Nu ska ni få stifta bekantskap med en helt fantastisk kvinna. Inger Forsgren har levt 21 år med HIV och har fått 2 AIDS-diagnoser. Men hon har inte låtit sjukdomen förstöra hennes liv utan hon har gjort det bästa av sin situation. Inger lever ute på landet tillsammans med sin man och har ett ganska normalt liv. Som HIV-Sveriges ordförande så har hon även möjlighet att vara med och påverka situationen och livskvaliteten för andra som har drabbats av HIV. Här ska vi få se 2 olika sidor av Ingers vardagsliv. Inger Forsgren bor tillsammans med sin man Kent ute på landet några mil sydöst om Örebro. Hon lever ett ganska normalt liv och tycker om att arbeta i trädgården. Dock blir Inger lättare trött än andra då hon har ett virus i kroppen som sakta bryter ner hennes immunförsvar. Det syns inte på henne, men Inger lever med HIV. Det här ska ses som en kronisk sjukdom. Men ingen ska behöva bli utsatt för varken diskriminering eller fördomar på grund av att det är HIV. För att det är en heterosexuell smitta. Den drabbar inte bara narkomaner och homosexuella. Den drabbar alla i alla samhällsgrupper och i alla åldrar. Vi har unga flickor som har haft sex en enda gång i hela sitt liv som har fått det vid sitt allra första samlag. När Inger först diagnostiserades med HIV 1987 trodde hon inte att hon skulle leva mer än några år till. Men bättre bromsmediciner har sedan 1990-talet gjort det möjligt för människor att leva allt längre med sjukdomen. Idag lever 4 800 personer i Sverige med HIV. För dem är medicineringen livsviktig. När jag började ta mediciner då hade jag 15 på morgonen, 10 på dagen och 15 på kvällen. Och jag hade alltså en procedur på flera timmar på morgon, dagen och kväll för jag fick inte i mig dem för de var jättestora och de var vidriga. Idag har jag en på kvällen. Men det är olika för olika personer för vissa har både morgon, middag, kväll. En fara med bromsmedicinerna är att biverkningarna ännu är delvis okända. Och det finns en rad andra kända biverkningar som kan drabba den HIV-positiva. Bland annat har vi hjärt- och kärlsjukdomar. Vi har diabetes. Vi har en fettomfördelning. Vi tappar fettet till exempel från rumpan, kinderna, benen, under fötterna så man får svårt att gå, ansiktet och sådana saker. Men då måste det fettet lägga sig någon annanstans. Och då kan det lägga sig som en jätteansamling på magen. Många av våra medlemmar har, som de är gravida i både 9, 12 och 18 månader. Alltså, de här vanligaste biverkningarna som alla i stort sett drabbas av, och de kan alltså hålla på hur länge som helst, det är mag- och tarm, alltså det är diarréer. Vi har medlemmar som går med en 5 kronor i fickan jämt. Kan inte ens gå på bio och ha ett vanligt liv med bio eller någonting. För att de måste se till att de alltid har tillgång till en toalett. Och då får det inte vara köer på toaletten för då skiter de på sig. På fritiden tycker Inger även om att gå på promenader med hunden. Samt att umgås med väninnan Yvonne som fick sitt HIV-besked 1999. Att få ett HIV-besked är ju ändå att få en ringklocka. Alltså liksom, att tiden är inte given. Många gånger så tänker man att det kan ta 8-10 år innan det visar sig. Men det jag vill stryka under är att det finns ingen mall liksom, att då och då blir du sjuk. Utan det där är helt individuellt. Och för min del så innebar det att när jag testades positivt i 99 då hade jag bara 230 T-celler. Och det är väldigt lågt. Då har man ett skadat immunförsvar och börjar röra sig farligt nära den här gränsen där du kan börja få AIDS-relaterade sjukdomar. Och det hade jag inte kunnat förbereda mig på. Och en del då blir rädda för att dö. Men jag tycker liksom, det ska vi göra allihopa. Det är bara en tidsfråga. Så det som skrämde mig det var ju att jag vill nog leva. Jag vill vara med när mina barn växer upp och hinna se. Alltså det skrämde mig att jag kanske då inte skulle kunna vara med så länge. Va? Hur tog dina barn det? De var väl ändå rätt unga? Ja, de var ju tonåren. Alltså de blev jätteledsna. Blev de. Och oroliga. De var ju rädda att jag skulle bli sjuk. Och dö naturligtvis. Och det var skönt att kunna tala om för Kim och Monica först att nu var det så här, men det finns mediciner. Och idag så de är stolta över sin mamma liksom, men så är väldigt fördomsfria barn. Att drabbas av HIV innebär ofta att man drabbas av en livskris.
där förhållandet till livet och döden omprövas. Ja, nu när man ser många kamrater som går bort i förtid i hjärtinfarkt och stroke och sådana där. Och det är en biverkning på våra mediciner. Och jag kan känna då, jag är inte rädd för att dö på något sätt. Men jag har så mycket kvar, jag vill leva med min man. Och så kan jag känna då när goda vänner går bort innan de är 50. Och känna liksom, hjälp, ska det här hända mig också? Så här snabbt, jag har inte tid, jag vill inte. Jag har så mycket mer som jag vill ta vara på i livet. Om det finns något positivt som HIV har fått in i mitt liv så har det ju varit att man är rädd om varandra och att man har lärt sig att man ska ta vara på den här stunden liksom. Den har vi nu, men ingen av oss vet hur det ser ut framåt. Mm. Så lite kvalitetstänkande har man ändå fått in i här och där. Och det är positivt, det är det. Ja, jag håller med. Det är positivt. Kunna komma hem när man har varit uppe i Stockholm och kunna komma hem och bara sparka av sig representationskläderna, sätta fötterna i ett par stövlar och bara gå ut i skogen och höra fåglarna kvittra. Inger arbetar sedan några år tillbaka som ordförande för Riksförbundet för HIV-positiva i Sverige. Det är en organisation som sedan 1990 har arbetat för att stärka de HIV-positivas rättigheter i samhället. Som HIV-Sveriges ordförande arbetar Inger med intressepolitiska frågor och har nära kontakt med landstings- och riksdagspolitiker. Kunskapen hos politikerna finns, att det här finns och att vi har samarbete med dem. Men det kan ju göras mycket, mycket bättre. För det är en icke-fråga. Det är alltså bara ungefär 4 800 som lever med HIV idag som vi vet. Plus antalet som inte har en aning om det, mörkertalet då. Men jag menar, det är en sakta uppåtgång i hela Europa. I alla grupper oavsett vem man har sex med eller om man är intravenös missbrukare som de flesta tror att man behöver vara för att ha fått det här. Men det ökar i alla grupper. Ett av de största problemen för de HIV-positiva i samhället är diskrimineringen inom vården. Något som Inger själv har erfarenhet av. Jag kan berätta att jag tappade min syn på höger öga för 2 år sedan, lite drygt, i Örebro. På sjukhuset där. De ville inte ta mig med tången en gång. Jag hade en näthinnavlossning. Jag skulle opereras omedelbart. Det tog 24 timmar innan de opererade mig. Hela rummet var klätt i gult. Jag fick inte gå och äta middag. De vågade inte ens sticka med armen. Och när de väl gjorde det så frågade de min man och min svärmor, var lägger vi kanylen? Risk att få lite avfall. Alltså det som jag utsattes för i Örebro när jag var så sjuk. Och jag kan prata idag för mig. Men när jag var så sjuk då kunde jag inte prata för mig. Och det är det som våra medlemmar drabbas av. Vi uppmanar alla medlemmar att anmäla. Vi hänvisar dem till de jurister vi har tillgång på i Sverige. Men om vi skulle då tala om att vi har blivit diskriminerade på grund av det, så är det liksom, det kostar ju inte att diskriminera något. Så de får en erinran ungefär. Så här kan man inte göra, ajabaja, men så blir det inget mer. Sen är det ju dessutom en diskriminering i lagstiftningen därutöver. Därför att det saknas ju skydd för oss i diskrimineringslagstiftningen om man säger. Ett annat problem för de HIV-positiva är att de möts av fördomar av allmänheten. Livskvaliteten för de som lever med HIV, den är liksom inte alltid bra. Va? Och därför att det är så skambelagt, många alltså lever med det i hemlighet liksom och ja, just den diskriminering, många är så rädda att inte kunna träffa någon. Alltså HIV blir så stort hinder. Och det är så tragiskt om man säger. Det är liksom inte bara viruset och dess förlopp utan det är det här liksom som sitter i huvudet. Ja.